champagnekorken. Varför är den designad så här? Sanning är det att den är inte designad så, utan det är så den ser ut från början. Det betyder att när de kör ner den i flaskan så formar den sig efter flaskan. Och sen ser den ut så här när den har varit där. Desto längre en champagnekork har varit i flaskan, desto mer formar den sig efter själva öppningen. Här har vi en kork som inte har varit speciellt länge i flaskan. Och så här så ser den ut när den har varit en bra tag i flaskan. Det här säger egentligen inte så mycket om hur gammal champagnen är, utan det säger bara att den här korken har varit i flaskan längre tid. Samma kork som den här nya. Det är perfekt. Hur ska jag lyckas med det här? Vi får göra det flera gånger.